Eller ser jag eran? Jag undrar bara, hur vet jag att det är istiden? För allt är täckt av is. Ja, nu blir det alla fall kyligare. Hjälp! Hjälp! Det kan! Kom igen nu, här, stå på! Vandringen har börjat! Men pappa... Inga män! Vi kan leka utrotning sen! Okej. Kom igen, grabbar. Så, var är Eddie? Ja, han nämnde något om att göra ett genombrott i evolutionen. Jaha du. Schysst genombrott.